Blandade övningar 1A1. Jag ska inte gå igenom 1B så att ni kan göra det i slutet av kursen. Så jag väljer att 1A bara. Så har vi A. Oj, vilken svart det var. Vi skulle bestämma f av 3. Det betyder att x där och 3 där betyder att x är 3. Så har vi 2. Multiplicerar med 3 plus 7. Så har vi 6 plus 7. Och då är det 13. B. Skulle lösa ekvationen när f av x, alltså den här. Hela den där är 15. Så har jag 15 är lika med 2x är lika med bara 2x plus 7. Jaha, vad händer med min penna nu? Så har jag minus 7 där. Jag behöver ingen plus 7. Så jag har 7 där. Här är 2x är lika med 8. Sen dividerar jag med 2. Dividerar jag med 2. Så har jag x är lika med 4. Och jag förtydligar. X är lika med 4.